jag tror inte att det här är sant. Varmt välkomna till en ny vlogg. Jag har inte varit på YouTube på över 2 veckor. Och wow, nu är jag här. Och jag kan säga så här, det har varit en ofrivillig paus. Det är ingenting som jag har kunnat påverka. Det finns massa saker som jag inte kan prata om heller. Och vi behöver inte gå in på det. Men jag har inte kunnat ladda upp någonting här på YouTube. Och idag vloggar jag. Och vi ska hänga, jag är så taggad. Och det ska bli underbart. Helt fantastiskt. Så här sitter jag. Alltså det är lite så här pirrigt. Det känns som att jag inte träffat er på ett tag. Och nu ses vi för första gången på länge. Jag hoppas att ni är taggade på att hänga med mig. Och att ni är redo för en fullspäckad vlogg. Vi kan ju börja här på en gång liksom när vi ändå är i sovrummet. Vad är det som är nytt? Jo, sänggaveln. Det är exakt samma säng som vi hade tidigare. Men den är nu klädd även här på kanterna. Och det här ska ju då vara lite mer, ja, lite bekvämare. Förut var det ju bara liksom en träpanel kan man väl typ säga. Och som ni även ser så har vi en ljusslinga som går runt hela sängen. Så att, ja, det här är det som är nytt. Och vi har tagit bort den här blomväggen, om ni kommer ihåg. Den har jag haft som bakgrund i många olika videos. Och nu är ju den borta. Och vi ska alltså tapetsera samma tapet som är här. En sån mörkgrå tapet ska upp här. Så det är lite nytt i sovrummet. Alltså jag har en sån stor glädje inom mig. Alltså jag är så glad idag. Idag är det alltså tisdag och klockan är 7:15 redan. Och jag har faktiskt haft en riktigt, riktigt bra dag. Jag ska visa er varför. Det är nämligen så att jag har för första gången sedan viruset har liksom tagit över världen. Så var jag för första gången på spa. Alltså jag gjorde ingen massage eller någon ansiktsbehandling eller så. Men jag fick mina bryn vaxade och liksom sån här med tråd. Jag har nya naglar och det här är, vad säger man, shellack. Så det är mina vanliga naglar som har växt och växt och växt och nu är de målade. Jag har även vaxat i stort sett hela mig. Jag har även nya tånaglar. Ni ska få se, de blev så fina. Så här fina blev mina tånaglar. Alltså det känns som att jag är en ny människa. Alltså hårfria ben, alltså nya naglar överallt. Men kanske ni ser lite bättre här, ska vi se. Fokus. Så här blev naglarna. Hur fina. Och så mina egna naglar är ju typ långa också. Vilket gör det här superfint ju. Jag har till och med på mig liksom kjol och alltså vanliga kläder. Vilket inte har skett så många dagar under de här månaderna då pandemin har tagit över. Jag är typ i stort sett bara hemma. Men det var trevligt att få komma ut en sväng idag och få fräscha upp sig. Känner mig på riktigt som en ny människa. Och att få prata med er, ha sällskap, wow. Den här dagen, den blir bara bättre och bättre. Alltså tack vare er. Nej men alltså jag är så glad att ha er här i min hand. Det känns helt fantastiskt att kunna prata med. Alltså det är typ terapi på riktigt. Alltså för er som håller på med vloggar vet vad jag menar. Det känns typ som terapi. Man får prata med sin bästa vän. Och säga precis, alltså det blir så här ensidig dialog. Man får prata på och prata på och prata på. Ja, och det är riktigt nice. Jag är så glad. Nu ska jag faktiskt sätta mig ner och jobba lite grann. Svara på lite mail. Jag håller på att ladda upp en video på min engelska kanal. Den här vloggen kommer komma ut imorgon. Och det kommer bli den första videon som kommer ut efter min ofrivilliga paus. Det är första gången jag är ifrån YouTube. Alltså 2 hela veckor. Det är typ mer. 2 veckor och typ några dagar. Det är första gången sedan jag startade YouTube. Och det är liksom över 3,5 år sedan. Så det är ganska stort. Alltså jag har aldrig tagit en sån här paus tidigare. Eller en ofrivillig paus förvisso. Men på sätt och vis har det väl varit bra. För nu har jag verkligen hittat en sorts drivkraft. En motivation till att bara pumpa massa videos. Och göra bra content. Så det ska bli så kul. Det känns så nice att kunna bara sitta och jobba. Vara tillbaka. Back on track. Och ja. Så är det bara. Alltså jag vet inte hur jag ska klara, men just nu är jag i extas. Alltså det känns som att, ja, jag vet inte, jag kan inte riktigt förklara. Men jag känner mig fylld av glädje helt enkelt. Jo hörni, om ni kanske har sett
eller ni kanske kommer se, typ, det ser ut som ett blåmärke, men det är faktiskt inte ett blåmärke, utan jag har bränt mig. Häromdagen så skulle jag jag skulle stryka så här med en steam, ni vet, sån här ångmaskin typ. Jag skulle hjälpa GT med hans kläder, och istället för att stryka på kläderna så stryker jag mig på armen. Det är liksom, det gör typ inte ont. Det kliar lite grann för jag tror att jag håller på att läka. Men då vet ni. Så det är liksom ingen annan skada eller något annat som har skett. Utan det är bara efter lite strykning. Hoppas ju inte att det blir något fult ärr av det här nu. Vi befinner oss just nu i barnens sovrum. Och det blir fruktstund. Elvi, vad äter du på? Banan. En banan. Jaja. Var det gott? Jo. Jag vill äta jaja. En jara? Jo. Du äter ju banan, älskling. Ja. Var det gott? Mm. Vill du säga någonting annat? Vad är jag? Vill du säga jag saknar Nadir kanske? Jag saknar Nadir. Vill du också säga? Jag saknar Nadir. Och Jenna? Ja. Ja. Det är alltid så att magen... Jag vill inte säga det. Ja, vill du säga Jenna också? Jag saknar Jenna. Ja. Det är alltid så att magen börjar ju alltid kurra när det är läggdags. Ja, det är kaos här i alla fall. Ja, nu ska vi, eller jag ska lägga barnen och hon ska stå och vatten. Hi YouTube. Jag tittar på banan. Bananpojkarna. Barnen ligger och sover och jag ska gå och lägga mig i sängen faktiskt. Jobba på lite grann med min dator, men jag tänkte att jag ska avsluta vloggen. Nej, jag ska inte alls avsluta vloggen, men jag ska säga godnatt till er, för jag kan liksom inte sitta och vlogga och så ligger GT bredvid och sover. Jag bara bla bla bla. Det vore inte så snällt. Så jag tänker att jag fortsätter vlogga imorgon, så ses vi på en mikrosekund. Godnatt på er. Bye bye. God morgon hörni och välkomna till, vad är det för dag? Onsdag. Och jag har inte precis vaknat, kanske för en timme sen. Jag sov faktiskt så gott, vilket var helt underbart, jag behövde det. Satt uppe sent, kanske somnade vi 1:30. Nu regnar det. Det här är, jag tänkte visa er, för ni kanske inte känner till att det är att det är faktiskt regnsäsong. Det är liksom vinter här i Etiopien just nu. När det är som bäst väder i Sverige så är det som sämst väder här. Eller ja, det är en definitionsfråga. Om man gillar regn så är det här det bästa. Så här ser våra dagar oftast ut. Alltså det är regn, regn, regn. Nu ska jag vara tyst så ni får höra. Alltså det är så mysigt. Och speciellt nu är det inte så här jättekraftigt regn. Alltså det regnar mycket, men det är ju inte så extremt. Alltså vissa dagar, då är det extremt. Alltså det är hagel, det är kaos. Men det är ganska mysigt. Alltså man blir lite trött på det i längden. Alltså när det regnar varje dag. Men eftersom vi är för det mesta dels hemma och bara chillar, jobbar vid datorn, ser på film, så är det här myspys väder faktiskt. Det blir inte så här superkallt här när det är vinter, men runt 20 grader. Och kanske när det är riktigt extremt mycket regn, kanske runt 15. Men sen kommer solen också titta fram senare under dagen. Det kommer alltid typ, i stort sett alltid någon sorts sol under dagen. Kanske inte stekande, men solen brukar titta fram. Så det var väderprognosen för Addis Ababa 2020. Idag så, gud, lite kallt att stå här i pyjamas. Men idag så är tanken att vi ska faktiskt, vi har inte, på grund av viruset har vi inte besökt min svärmor speciellt mycket under de senaste månaderna. Men idag ska vi faktiskt dit och käka lunch. Och jag ska filma en video innan dess. Jag sitter och researchar lite grann nu. Klockan 20:10. Så det blir smink, filmning och sen drar vi iväg till svärmors. Nej men se på tusan. Det är fortfarande jag. Det är bara jag med lite smink och två bollar. Nu är det så att jag är redo för att spela in. Ni ska få följa med faktiskt. Jag har ju renoverat ett rum nere på nedervåningen som kommer bli mitt kontor. Och nu är det så att det är i stort sett klart.
Det som saknas är ett nytt golv. Och idag är det extremt stökigt, så jag tänkte faktiskt inte visa er helt hur det ser ut, men ni ska få se lite behind the scenes. För jag har faktiskt fått en green screen som jag för första gången idag ska filma med, vilket kommer bli superspännande. Så i nästa vlogg, då ska jag städa till. Alltså det är så stökigt och hemskt, så ni får se i nästa vlogg. Där har ni mig. Two double trouble. I alla fall, nu har jag då kommit. Nu har jag kommit, nu är vi i mitt kontor. Och det är så fint, men ni ska få se här nu. Det här, här har jag liksom två studiolampor. Och ni skymtar, oj, ni skymtar något grönt här. Och det här är alltså min green screen. Kolla nu, då rullar man bara ner den. Alltså den är inte så snygg när den hänger sådär. Och så bara, tada! Alltså hur coolt? Ja, alltså jag önskar att jag var i Sverige. Alltså va? Jag befinner mig nu i Stockholm, på Stockholms gator. Hur underbart är inte det här? Men nu, vi kan ta en trip till Paris. Perfekt att kunna resa på det här sättet när det är virus i trakterna. Ja, Eiffeltornet ser riktigt coolt ut. Vad säger ni? Vad tycker ni om mitt resande? Ska vi ta en sista trip till, jag alltid vill resa till Sydafrika. Nu kör vi. Sådär ja. Wow! Alltså hur coolt? Jag är i Sydafrika hörni. Alltså det är så ballt. Ja, jag är i alla fall väldigt väldigt glad och ja, taggad. Taggad är rätt ord. Jag är taggad på att spela in massa sjukt balla videosar och hoppas att ni också är taggade på att titta på dem. Men nu, back to work. Alltså det är dags att börja jobba. Kom, får jag se på er? Är ni redo att åka? Are you ready? Hörni, är ni klara nu? Vad äter du? Äter du banan nu igen? Okej, kom nu åker vi. Tiden går verkligen fort. Jag har precis spelat in en video och mamma, kan jag stänga dig? Okej, jag ska inte stänga. Nu är det så att jag har inte hunnit äta frukost, klockan är snart 12, så jag har gjort mig en grön smoothie som jag ska dricka på vägen till lunchen. Vi ska inte käka lunch. Okej. Barnen slamsar på. Nu kör vi. Jag glömde er i bilen. Vi har precis käkat lunch färdigt och vi är hos min svärmor. Jag kan bara snabbt visa hur det ser ut. Ett riktigt, riktigt stort hus. Nu ska vi dra hem och jag tänkte faktiskt bara avsluta dagens vlogg nu. Jag vill bara säga tusen tack för att ni tittade ända till slutet och vi ses i kommande video snart. Nu tänkte jag faktiskt uppdatera ordentligt här på kanalen eftersom jag hade min ofrivilliga paus. Så har jag mycket energi till att lägga ut massa typ varje dag, nästan varje dag i alla fall. Så håll er uppdatera, prenumerera om ni inte redan gör det, så ses vi i en kommande video. Tack för att ni tittade, glöm inte att tumma upp. Puss puss, hejdå! Puss puss, hejdå!